En grymmare kock. Tack, kolla, det är det bästa. Tillräck och... Jag måste testa dem nu. Jag lurar efter delfine och hackel, men jag har ingen aning om vad hon är. Eller vad den ser ut. Vet du det? Det är jag. Du vill gärna se med delfine. Det lever han du på. Tänk med färgguiden och lyft dig ens år. Delfine har en hemlighet som ingen annan ser. Jag ska läsa det inte fortäller mer. Färgguiden. Jag ved hvor det er. Færge sejler over en flod i udkanten af Mamalia. Så er det der. Du viser vej, klart. Nu må vi jo se, om du kan følge med.